Nej, jag tycker inte man ska bråka. Wow. Men du var i samma grupp som min kompis Jack. Jaha. Ja. Shoutout till Jack. Så vi pratade med henne. Och sen så hade vi inte så mycket att prata om. Så jag bara, nu är det kört. Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag så ska jag och Linnea helt enkelt sminka oss. Sminka oss. Välkommen till kanalen. Tack. Vi har aldrig gjort en sminkvideo. Aldrig. Hur känns det? Det känns lite konstigt. Varför då? Du sa att vi skulle använda oss av våra favoriter och jag sa att jag har en av varje produkt. Ja. Men då är det mina favoriter. Ja, för du tycker väl att din rutin är ganska bra, eller? Jag är nöjd, ja. Tror jag. Ja. Ja, för du har ju ändå testat. Jag tycker ändå att jag ger dig lite smink. Lite ja, gud ja. Allt är ditt. Allt är mitt. Jag kan bara gå in lite med min olja först. Vad ska du göra först? Ja, men gud. Jag brukar använda den här krämen. Ja. Och den är lite glittrig. Ja, just det. Och det tänker jag... Glittrar så fint i solen. Men i alla fall, så vi kommer då visa vad det är för typ av produkter vi använder. Alltså, day to day. Mm. Right now. Alltså, vi har egentligen skjutit på den här videon i 2 dagar nu. Tre dagar. 4 dagar. 4 dagar. Vi skulle egentligen spela in den här i... onsdags. Nej, och torsdags, va? Torsdags. Innan vi skulle gå ut. Eller nej, torsdags först. Ja. Och sen skulle jag göra det torsdag. Nu går jag in med CEO Rich Crew. Egentligen då, ja... i torsdags innan vi skulle gå ut. Och sen skulle vi göra fredag innan vi skulle gå ut. Jag brukar använda den här. Från Budgie. Ja, den älskar vi. Ja. Så du måste berätta nu allt vad du gör och varför och så vidare. Så att folk får lära den sig. Den är jättestor och den är jätteprisvärd. Ja. Och den funkar bra. För jag har upplevt länge att jag tycker inte att mitt smink håller på. Alltså stannar kvar på ansiktet. Mm. Så länge. Nej. Och sen när du börjar använda den så känner du att... precis. Det håller längre. Den plus denna setting spray har gjort underverk för mig. Mm. Nu tänkte jag ta lite X-lash här bara för att jag ska göra det ibland. Då skulle jag kanske inte rekommendera att ta det innan sminket. Nej. För vi ska snart gå på med mascara. Men det var nu... ja. Ja. Den hinner torka tills dess. Vad gör vi i Uppsala? Vad gör du i Uppsala, Linnea? Precis. Jag pluggar ju här min sista termin på masterprogram. Så jag ska vara här... vilket masterprogram? Ett masterprogram i ekonomistyrning. Ja. Så det är kul. Ja, det är helt okej. Du har pluggat på alltså, så många olika ställen. Visst. Ja, jag har ju bara pluggat på 1-2 ställen. Ja. Men ja, berätta vart du har pluggat och vad du tycker om varje ställe. Först pluggade vi på... Vi. På Södertörn. Och sen så efter jag var klar där så ville till USA och plugga. För att coolt. Alla ström. Ja, lite så bucket list grej. Mm. Så då åkte jag dit till San Diego State University och skulle plugga en termin. Men det var år 2020 och det var början på corona. Mm. Så jag var där i 10 veckor. Jaha. Sen åkte jag hem. Fast det känns ändå som att det var längre. Visst. Längsta 10 veckorna i mitt liv. Nu använder jag foundation Wet n Wild. Ja, det är oldie but goldie. Mm. Ja, så du pluggade där och sen kom du tillbaka till Sverige. Ja, och då sa min pappa så här: nej men Linnea, nu kommer du kunna få något jobb. För att det är corona. Så då så sökte jag till en master här på Uppsala. Ja, var det därför? Jätteoklart. Men gud, bara så har jag tänkt att läsa kandidat. Ja, jag tänkte bara läsa kandidat. Jaha! Alltså, jag tänkte, alltså hela min kandidat tänkte jag bara så här, jag kommer inte läsa mer. Nej. Nej. Så då, istället för att leta ett jobb, så ansökte jag hit och så kom jag in. Så nu har jag pluggat här i 1,5 år drygt. För min tredje termin var då utlandstermin och då var jag i Dublin. Och den vloggen har ni sett. Ja. Och den skolan, ja, det var väl också prestigefylld. Prestigefylld. Nej, den var helt okej. Jaha, helt okej. Helt okej. Bobby Brown primer, tar jag. Varför var helt okej? Jag vet inte. Jag bara, det var inte hela resan eller? Jag hade gjort det. Ja, nej men alltså det var ju på distans fortfarande här för det var corona. Mm. Ja, nej. Det var väl ingen fel på skolan som så, det var vanlig. En vanlig skola. De hade lite administrativa på skolan, fungerade inte så bra. Nej. Vilket verkligen var typ ett vanligt problem för alla som pluggade där. Då tar du Rare Beauty. Och jag har i färg 271. Den kommer nog vara lite mörk för mig. Men då är det länge sedan jag busar mig. Ja, jag brukar gå in med... ja, den som inte går att köpa längre. Den som inte går att köpa längre. Det är därför längre. Du fick den. Ja, jag vet inte vad det är för någonting. Models Own. Krämbronzer. Men den är jättefin. Jag brukar börja så här. Tjup. Tjup. Tjup.
Tjup. Mm, fantastiskt. Ja. Men nu är jag egentligen på plats i alla fall. Ja. I Uppsala. För första året var jag på distans. Men rekommenderar du folk att åka på utbytestermin? 100%. Ja. Varför då? Ja, men för att det är det bästa man kan göra. Jag vet. Jag ångrar ju verkligen att jag inte har gjort det. Jag vet. Har du någon gång hört någon som säger att jag ångrar att jag åkte? Nej. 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 Utan åker så jag har bara ursäkter. Ja, jag hade ju handbollen. Ja. Och sen så att mitt program inte ens hade utbyte. Ja, men det hade inte mitt heller. Så jag åkte efter. Jaha. Mm. Men vadå åkte efter? Alltså efter på Södertörn. Ja, men hur liksom kunde man bara söka? Nej, men man kunde bara söka. Nej, jag vet inte. Som att man kunde söka praktik typ efter. Ja. Ah, klart. Men nu bor du i Uppsala? Ja. Det har du ju inte heller gjort så länge. Nej, jag flyttade hit för, vart är jag? Jag var för 2 månader sedan. Ja, eller? Vad tycker du då? Men jag gillar Uppsala. Jag tycker om att bo i en stad. Det var samma sak i Dublin, att du bodde också i en stad. Och så kan man bara gå överallt och allt finns och det är nära. Och det är bara smidigt. Ja. Jag kommer köra sån här. Vadå? Jag vet inte namnet på någonting. Det var läsa. Hydro Glow Face Mist av YouTube. Jag tänker att jag kommer få lite mer glow då. Ja. Ja. Hur skulle du beskriva din sminkstil? Att jag bara gör och hoppas på det bästa. Men du har ju ändå börjat sminka dig mer sen vi började umgås med. Verkligen, och jag tycker att det är så kul. Bra. Men jag, liksom, jag vet inte varför jag gör saker riktigt. Uh-huh. Nej. Alltså nu gjorde jag den och så gjorde jag den. Ja, men bara för att få lite mer glow. Och sen behöver det inte vara så himla så strategiskt. Nej, okej. Att sminka sig. Nej. Man kan ju göra lite hur som helst, bara det liksom ser bra ut. Mm. I slutändan. Mm. Okej, nu hade jag börjat med ögonskugga. Och nu kan jag också då rekommendera att man använder en ögonskuggsprimer, för att också håller det längre. Men en sån har inte jag. Den här till exempel då, från Glossgods. Väldigt bra. Så nu ska jag ögonskugga. Ja. Mm. Vilken palett använder du? Den enda paletten. Jag har inte betalat Linnea för att säga det här. Så det här blir då ändå lite reklam. För Glossgods, för min otroliga palett. Mm. Anticipation. Vad är det du tycker om mest med den där? Att den är så enkel att använda. Man blir så inspirerad av den. Man bara, den kan jag använda. Och så om man inte känner för färgen då, så använder man de här. Och det är de enda liksom beige man behöver. Mm. Och så den här, glitter scent. Magisk. Nu tar du... Jag låter att du skulle bara så här... Sen så... Ja, Linnea la på utan att veta det jättemycket. Jag fattar ingenting. Då tar vi Nightfall då. Mm. Så här skulle inte jag göra till vardags dock. Visa, nu täcker du hela. Så de måste ju se vad du gör för någonting. Vi har också börjat prata värmländska. Alltså hela veckan. Det har varit en katastrof. Katastrof. Ja. För vi är ju verkligen inte värmlänningar. Och vi kan knappt prata värmländska. Exakt. Men ja, alltså. Ja, lite mer än så. Vi har blivit som ursäkta, oh my god, verkligen inte. Men att precis som att ursäkta har ett eget språk. Men alltså gud, nu hallå? Låter det som att vi är så roliga liksom. Men ja, vi pratar värmländska i alla fall och det är jättekonstigt. Oh. I och med att vi är superstockholmare. Typ. Vad tycker du om veckan, du som är en gäst den här veckan? Jag har haft så kul. Bra. Jag har ju skrattat väldigt mycket. Mm. Vi har gjort ganska mycket ändå. Nu går jag på in med en lös pudel, men som är då från Beauty Act, det är alltså banana, loose powder eller någonting. Men jag upplevde att jag blir väldigt torr under ögonen av det. Och jag har ändå använt det här så många gånger. Men det är först när jag använde liksom typ 3-4 dagar i rad som jag märker att oj, här. För man har typ aldrig vetat vad problemen är när man testar så mycket nytt. Nej. Jag har spenderat pengar, men inte så mycket. Nej, bara på mat. Ja, men ändå så köpt mat. Mm. Alltså lagat mat. Inte liksom. Man är ju student. Ja. Exakt. Fia. Ja. Ja, så jag tycker om Uppsala. Ja, vad tycker du om Uppsala? Jag tycker om Uppsala. Ja. Det ska jag. Men alltså det är... precis som du säger, det är väldigt nära till allt. Mm. Väldigt fina byggnader, väldigt fina fasader. Ja. Men ja, nu har ju vi varit på nationer då. 2 veckor idag tänkte jag. 2 kvällar idag. Vi var ju då ute torsdag, fredag. Yes. Jag minns att vi har gått in på stocken. Jo. Nej, men kom, vi var grönklädda. Det var då vi var på dansgolvet. Det stora dansgolvet.
Ja. För det var vi inte i fredags. Nej, precis. För det var ju då St. Patrick's Day i torsdags. Ja. Och vi bara, oh my god, vi måste ha gröna outfit. Ja. Och jag har ju massa grönt nu efter att Miss Lisabelle släppte kollektion med Naked. Men den jag hade inte. Så jag hade en liten omröstning på min Instagram. Vilken tröja du skulle köpa. Ja. Och det blev faktiskt typ den som typ den. Fick mest vann. Eller vad säger jag, den som fick mest köpte du. Ja. Och det känns bra. Jag kommer använda mig av den här paletten från Gloss Gals. Och det är deras Furry Forever Flum. Ja. Det är deras hundpalett. Ja. Ja, exakt. Bästa. Och jag kommer väl använda lite av de skuggorna här uppe. Och sen kommer jag nog gå in lite med min palett sen. Mm. Jag kommer gå in med Dress Up nu i kanterna här ute. Mm. Ja, du har mycket ögonsugan nu. Det blev jättemycket ögonsugan nu. Mm. Ja. Ja, så kul. Ja. Nice. Ja, men det är i alla fall väldigt unga folk. Eller det... Men jag säger, vad hade du förväntat dig? Exakt. Ja, på nation så är det ju färre människor. Gamla människor. Nej, det är färre gamla människor. Ja. Gamla människor. Precis, de flesta är ju unga nu för eftersom jag tydligen är en gammal student just nu. Alltså du är också inne på din master. Så ja. Passar, vart festar masterstudenter? Men du har låtit dem vara bland oss någonstans. Tror du? Ja, 100%. Men liksom, är stocken liksom the place to be? Eller? På torsdagar är det ju stocken the place to be. Just det. Alltså det var verkligen som en riktig nattklubb. Ja. Jag blev så men det är så förvånad. Fint för det var stora salar och... Ja, nu är det jätterosa på mig här nu. Ja, då tycker jag att du ska gå in lite mer address up. Om du kanske har gjort det på kanten. Ja, jag fortsätter gå in med den då. Ja. Du kan ta en annan borste, för den är fortfarande... Precis, det var andra utkvällen. Mm. Då var vi ju på... Stocken, nej. Fast vi var på Värmlands, tänkte säga Norrlands först. Först var vi på... Var vi på Norrlands? Ja. Norrlands först. Så gick vi till Vedala. Men sen så hamnade vi i alla fall på Stocken igen, bland massa jurister. Mm. Och, ja. Men de var ju lite äldre i alla fall. Var de? Eller? Om de pluggade liksom termin 7 gjorde vissa. Termin 7? Ja. Ja, men jag tyckte fortfarande så unga ut. Men vissa var nog lite äldre. Ja. Ja. Men sen så hamnade vi upp på Max klockan 05. Ja. Liksom, när gjorde man det senast? Länge sen. Ja. Alltså, jag börjar om. Ja, men gud. Vad hände? Jag vet inte. Nej, men alltså, nu, jag tar bort det här nu. Det här funkar inte. Alltså, jag bara upp hit. Men, ja. Nej, det här går inte. Nu byter jag på lätt. Så. For a moment. Så nu har du gått om mig här i sminkningen. Ja. Snyggt. Vi fick ju lite frågor. Ja. Och en fråga var ju då. Det ser inte ut som du har något smink i ansiktet. Så nej. Naturligt ändå. Man ser fortfarande dina fräknar. Gud, vi har inte testat det än. Nej. Så här, vad är våra likheter och olikheter skulle du säga? Jättebra fråga. Olikheter är enklare att svara på. Mm. 100%. Vad är det då? Att du är en morgonmänniska. Nej, men fast alltså, det är inte så att du har varit jobbig att få upp liksom. Nej, men det var att Johanna somnar direkt. Direkt. Ja. 10. Ja, okej, okay, och det var det. Det var det. Nej, vi kanske är lika då. Jag vet inte vad som, alltså vi är ju båda så himla roliga. Exakt. Vadå? Försöker tänka. Jag vet, det är ju svåraste frågan någonsin. Måste man vara så lika och olika då? Men det blir förmodligen, om vi inte är lika så är vi olika. Och då måste vi kunna svara på det. Jag menar det. Ja. Nej, men så här. Ja, nej, men vi... Båda är ju ganska energiska typ. Ja. Med ändå mycket energi. Va? Ja, du har mycket energi. Ja, exakt. oj. Fast ni är så otroligt virriga med. Virrigare och än jag är. Också, jag är också virrig. Ja. Men fast på ett annat sätt. När jag är med dig så blir jag så otroligt lugn för att jag inte är som du. Är det sant? Ja. Men gud, jag är så virrig. Du är så virrig. Du är så här, eller jag vet inte, på vissa situationer. Och så bara, det är inte en... Alltså, vid ett tillfälle. Alltså bara en liten stund så händer 8 grejer samtidigt som du är så här supervirrig på. Att du bara får tappa den och sen slår ner min dricka eller någonting. Och sen så bara ling, ling, ling. Och du är så här, oj, oj. På Sibylla? Ja.
Men sen är båda av oss alltså också virriga på det sättet såhär. Jag vet inte vart jag lagt nycklarna. Du vet inte vart vi lagt nycklarna. Men vad skulle jag veta vart du har lagt nycklarna? Ja, men du sa alltså de här nycklarna. Okej. Men du är också vill. Ja, men typ ingen av oss tog med en plånbok. Ja. Vi bara, vi går och handlar efter vi spelat paddel. Så bara, men ingen av oss har plånbok. Nej. Nej. Ingen av oss har Apple Pay. Och det är också, alltså vi har prokrastinerat hela den här veckan. Prokrastinerat. Heter prokrastinerat eller prokrast? Kast. Prokrastinera. Jag vet inte. Prokrastinera. Men det, och du har ju sagt att du är sybra på prokrastinera. Ja, men det är min grej. Ja, exakt. Så nu har ju jag blivit sån också. I alla fall den här veckan. Den här veckan, ja. Men vi skulle busa oss igår, vi skulle föra ögonbryn, vi skulle fixa Apple Pay, vi gjorde ingenting. Nej. Men också för att det var en hemmafest där samtidigt. Vi behöver gömma oss. Ska du sova? Ja. Ja. Det var inte så nice. Okej, nu vill jag tillbaka den här. Ja, jag är faktiskt klar. Men gud. Att jag är väl lite mer såhär strukturerad. Fast du är också strukturerad. Eller? Vilket avseende? Alla. Nej. Nej, jag måste du är väl mer... Jag tycker om att ta det som det kommer. Jag tycker om att vara mer spontan än dig, får man säga så? Ja, exakt. Du vill alltid ha en plan. Ja, och att jag älskar det. Ja, och att vi ska... Precis. Allt, men du måste hitta på saker nu. Mm. Du är bättre på att chilla. Jaha, då går vi på lite lättare den här gången då. Då tänker jag gossip. Men det blir så här ibland, känner jag. Jag som inte är ett sminkproffs. Att ibland får man börja om. Mm-hmm. Mm. Ja, jag undrar ifall vi har bråkat och vad det handlade om. Och då säger jag nej. Fast vi är inga bråkmänniskor. Nej. Johanna är konflikträdd. Ja. Så mycket. Det är det jag vill bråka. Ja, precis. Det går inte. Jag bara bråkar det. Nej, jag tycker inte man ska bråka. Wow. Otroligt. Otrolig åsikt. Ja. Nej, men jag är inte den som är... Jag tycker... Hallå? Det jag menar, det hjärnan går så här... Det är kaos. Nej, jag är inte så dramatisk om jag vill påstå. Nej, liksom. Nej, det är inte jag heller. Vi är båda lättsamma. Väldigt lättsamma. Äckligt sagt. Ja. Nej, men vi är verkligen lättsamma. Mm, så lättsamma. Nej, men ja. Nej, men. Att vi såhär... Men vad ska man bråka om, känner jag? Ja, och så här, om du vill en sak och jag kanske inte direkt håller med, så är det inte så att jag bara... Blir arg. Nej, nej. Så jag bara, ja, okej då, vi kör som du vill. Men sen oftast vill vi samma sak. Ja. Där det blir väldigt lätt att umgås. Mm. För att vi oftast vill samma saker. Vi älskar att spela paddel, vi är sportiga. Mm. Vi vill träna. Mm. Ja, men det har man väl ändå gemensamt. Det var ju så vi klickade. Ja. Men det också, hur träffades vi? Ska vi se, första mötet. Eller vadå? Vet du vårt allra första möte? Ja, det var ju när jag intervjuade dig. Ja, exakt. Fast det var ju inte vårt första möte egentligen. Men vi lär just träffats innan dess. Fast jag kommer inte ihåg dig. Nej, jag kommer ihåg dig. Du var lite mer utav en ikon. På... Ursäkta? Nej, men såhär, ja, för du hade ju engagerat dig i skolan. Jag tror du hade sett mitt ansikte överallt. Ja, jag hade hört dig prata och så. Nej, vadå? Jag vet inte. Men du var väl PG när jag var barn? Barn? Eller? Kanske. Ja. Jo, men det var jag. Ja, när jag checkade in tänkte jag säga. Du var i samma grupp som min kompis Jack. Jaha. Ja. Shout out till Jack. Okej, nu har jag hållit på här 40 minuter. Nu tänker jag att vi kör lite tan. Lite här nere. Tanboy. Tanboy. Men sen så precis, du var ju projektledare för Insparken. Och då sökte jag annan till projektgrupp. Och det var så här nära att jag inte kom med. Det var... Det är så obehagligt. Det är jätteobehagligt. Kanske hade mött senare i livet då. Förmodligen inte. Nej, 100% inte. Då arbetade vi på ett projekt tillsammans. Ja. På högskolan, Södertörns högskola. Varför var det så nära att jag inte skulle komma med? Men det kan inte jag ta här. Nähä. Uh-huh. Inte vill ha med dig? Ja, men det kan du väl säga, eller då? Nej men gud. Det var hård konkurrens. Ja. Ja. Men också för att jag hade inte gjort så mycket innan så ingen visste vad jag gick för liksom. Nej. Ja, för det är då jag slutade med handbollen. Jag skaffade liksom ett deltidsjobb. Hela livet förändrades på typ ett halvår. Mm. Men Kubus? Academic work. Jag jobbade på Kubus då? Det var somrarna innan. Jaha. Då hade du ett deltidsjobb. Ja, men inte ett deltidsjobb i vardagen. Ja, ja, och sen så... Men jag vill påstå att vi inte kom så nära under insparken. Nej, men det är svårt att komma nära en projektledare.
Men gud. Jag kom inte nära någon. Eller? Det gjorde du det? Nej. Nej, precis. Nej, det är det jag menar. Det är svårt att komma nära en projektledare. Ja. Man är ensam på toppen. Ja. Så att säga. Nej, men sen kommer jag faktiskt ihåg när vi hade vår kick-off. Den här barrundan. Ja. Med jultema. Ja. Så skulle du och jag hålla handbaren. Va? Då höll vi hand. Det minns inte jag. Minns inte det? Nej. Så full? Nej. Ja, håller jag med kanske. Dig? Jag tror jag höll med Johan. Ja, men vi satt bredvid varandra sen kanske. Jaha, okej. Okay. Och då kände du? Jag tänkte... Gud vad hemskt, jag kände så här. Ska man ge Johanna? Inte så. Nej, men... Så här, ja, men Johanna, hon är ju en trevlig tjej. Ska vi prata med henne? Och sen så hade vi inte så mycket att prata om. Så jag bara, nu är det kört. Nej, men gud. Men vi kände inte varandra då heller. Det är typ första gången vi pratade som så. Efter insparken var klart. Då ville Johanna... Då blev jag singel. Just det. Och då blev vi kompisar. Nej, vi skulle spela squash ihop. Squash? Ja, squash. Ja. Det här funkar inte för mig alltså. Jag kan inte göra två saker samtidigt. Nej, du, jag är klar nu liksom. Ja. Vi började spela squash, sen började vi spela padel. Och nu har jag varit här i en vecka. Men gud, resten är historia. Ja. Men jag åkte ju till Dublin. Ja. Det var ett stort steg i vänskapen. Eller, nej. Nej, det var 2 år senare. Ja, hur länge sen? Ja, precis, för det var ju inte så länge sedan vi blev kompisar egentligen. Nej, men 2019. Vi säger 2020. Mm. Nej, 2019. Vadå? Vi träffades ju 2019. Ja, och så var det hösten 2019 som vi började hänga. Just det. Ja. Okej, berätta vad du använt då. Du använde dig utav Kajas bronzer. Yes. Den som min gamla som är sönder. Så använde jag mig utav OM's Rouge. Som åkt. Är den min? Nej. Nej, den har du köpt. Jag har köpt. Den är gammal. Concealer. Nu? Jag har redan använt den. Jaha, då är det så. Ja. Ja, telefon. Makeup Revolution. Ja! Mascara, läppar. Läppar gör vi inte. Nej. Nej. Jag använder aldrig läppar. Nej. Tycker att det är jobbigt att behöva fylla på. Men det är så fint när man är klar. Mm. Sen tar jag lite löspuder. För att då inte sätta. Utan för att bleka upp. Ljusa upp. Bleka upp. Är du klar eller? Jag vet inte. I guess. Jaha. Jaha. Är jag också klar? Ja. Är det en vanlig sminkning? Ja, det där är ju värsta. Ja, det här är en vanlig sminkning nu. Ja, det här är också en vanlig sminkning för mig skulle jag säga. Så, ja. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Var det kul att vara med på en sminkvideo? Var det lite stressigt? Jag kan inte prata och sminka mig samtidigt. Nej, uppenbarligen. Nej, det har jag ju lärt mig nu i 5 år liksom. Ja. Så har det blivit. Ja. Men det var kul att ha med er i alla fall. Så jag hoppas att ni uppskattade det att se... En annan person också sminkar sig. Så ses vi... Jag vet inte när vi kommer upp. Jag tror vi ses på söndag. När kommer den här videon upp? På torsdag eller fredag. Hej då!